Kevin Cabran, från juniorlaget till A-laget, vad är största skillnaden på junior- och seniorfotboll? Den största skillnaden är väl att det är mer fysiskt och så. Sen, allt går mycket snabbare. Alla spelar mycket snabbare i tanken. Och sen finns det också skillnader i tekniken och allt. Så det är det största skillnaden. Hur beskriver du själv som spelare? Jag är ytterforward, kan spela på höger och vänster. Ganska snabb, tekniskt, gillar att utmana mina spelare, kommer runt kanten också. Du är fortfarande junior, men ändå så startar du A-laget. Hur kommer det sig? Nej, men jag jobbar bara hårt varje träning och försöker ta en startplats hela tiden och jobba hårt. Sen kommer. Tack så hemskt mycket. Tack bror. Bye bye bye.